Vi sitter inne i kontrollrummet och styr övervakning med datorerna i 6 timmar. Och sen är vi ute i anläggningen i 6 timmar. Alltså vissa rutiner finns, men samtidigt så har vi ändå stor variation. Vi tar hand om soporna, men även restprodukterna som blir. Att försöka minimera våra utsläpp så mycket som möjligt. Jag tycker också det är roligt att man utvecklar sig och lär nya saker. Att de ändå satsar på anläggningen som vi har. Att man förbättrar anläggningen så att den blir bättre hela tiden jämfört med vad man varit innan. Jag trivs med att man får lära sig saker hela tiden. Att man inte sitter fast, utan att det ändå går framåt. Man kan utveckla sig själv. Och gemenskapen tycker jag är också otroligt. Alltså den betyder mycket för mig.